Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All the time it is the fun to rock and rock and babe. Yeah! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All the time it is so fine and rock and rock this way. Vad sjunger du all the time? Det är helt fel! All the time. Jag vill inte sitta bara så här. Välkomna. Jingle bells, jingle all the way. Oh what fun. Det var falskt. Men vadå, varför sjunger vi jingle? Det är väl det. Jingle för helvete. Anfodd blev jag också. Fy fan vad anfodd det blev. Det var länge sedan, älskling. Hej. Här. Det var verkligen länge sedan, alltså jag är så besviken att Antonija inte har bjudit in mig till sin kanal. Men ursäkta, folk är, alltså fan ni får sluta vara besvikna på mig. Merry allt Christmas. Är inte mitt fel. Merry Christmas. Merry fucking Christmas. Merry fucking Christmas. Det är inte konstigt att grannen hatar mig. Hörni, välkomna till en ny video och välkommen du älskling. Och det är nästan en Psycho Christmas istället för mukbang. Idag blir det Psycho Christmas, men vi ska ha en jätterolig grej. Det blir... What's in the box med Christmas edition? Du vet, jag avslöjar allt. Ska jag veta vad jag har köpt i den här boxen? Ska jag veta vad jag har köpt? Men jag har en kartong här, vi hoppar in i videon direkt. Ja. Alltså fan, en gran, den sticker med röven! Jag har i alla fall en gran, kan vi inte lugna oss med det? Det här då är boxen. Men kan jag få prata i min egna video? Ja just det, det var ju din kanal. Här har vi en box. Ja, här har vi en box. Ja, men får jag prata nu? Ja just det. Du är sjuk i mig. Små bokstäver kära. Du måste ha varit skitjobbig på förskolan. Fruktansvärt. Ja men stackars din mamma. Men prata då. Jag bara stackars din familj. Här har vi en box och jag har aldrig tidigare gjort en What's in the box challenge. Va? Aldrig. För jag har ju gjort det. Och jag har aldrig blivit bjuden. Då kanske jag ska ta över. Men jag är inte. Jo, så det som det går ut på här då. Det är att vi stoppar in grejer här. Vi kommer visa er. Jag pratar med dem och inte med dig. Jag kommer visa först, eller båda vi kommer visa upp vad vi har. Och sen kommer vi stoppa in den, för du kommer inte se och jag kommer inte se vad du har. Nej, precis. Så jag tycker vi kör igång, de kommer fatta när vi sätter igång. Ja, men kan jag få prata med mina följare själv? Nej, jag fattar. Ska jag kanske gå ett tag? Jag tar en promenad så länge. Vi ses vi snart. Hej. Ska jag börja lägga upp någonting till dig då? Ja. Gå. Nej, jag vill börja. Nej, jag börjar. Nej, jag vill börja. Nej, men nu är det min video, nu börjar okay, jag. Okej. Då blundar jag så länge. Ja. Helvetes jobbiga jävel. Nej, jag ångrar att jag kom hit lika snabbt som jag satte foten i vägen. Antonija, jag säger bara så här. Ja. Det enda jag har sagt att jag inte kommer att vara med på, det är något levande. Ja, okej. Okay. Alltså vet du vad, nu kommer jag. Nej! Jag kommer ställa mig upp nu. Nej! Men Antonija, då måste du följa mig till paketet sen. Ja men, tyst! Jag måste... Så att man inte hör. Nej, fattar. Vänta. Så. Vänta. Jag vill bara säga en grej, Antonija. Det är någonting som jag inte gillar med det här What's in the box. Men att stoppa in händerna i något du inte vet vad det är, det får mig att få panik typ. Okej. Okej? Ja. Hallå? Nej men vad är det som sticker ut här? Vad fan är det här, Antonija? Ah! Ska man gissa vad det är då? Tyst! Det här är typ en julgran. Nej, men det är ju någonting annat också. Ah, den är ju där också för i helvete. Vad fan, varför är den här borta, Antonija? Inte här. Här är klar sikt. Men det här vet inte jag vad jag tycker om. Nu gör jag så här. Vad händer? Vad är det här? Antonija, det är en växt av något slag. Det stämmer faktiskt. Det här är krukan. Julen är här, är det en liten mistel? Är det en mistel? Vad är det här? Har du tagit med en växt hem till mig? Jag hoppas att jag får behålla den. Är det en växt? Ja. Är det en mistel? Titta. Vad var man rädd för egentligen? En liten gran, det är Christmas edition. Då är det min tur. Så. Du blir nära. Vänta, stanna. Ja, jag tittar inte. Så jag ska bara, stanna nu för jag kommer visa kameran, så öppna inte ögonen, jag kommer visa kameran bara vad det är så att folk ser. Då kör vi Anton. Jag blir nervös!
Jag har aldrig gjort det här. Du borde bli. Men Klara, du är sjuk i huvudet. Du skulle kunna stoppa in liksom en bajskorv här. Mm. Som du sparat från förra veckan. Jag var precis på toa faktiskt. Jag vet inte. Åh. Vad är det? Det är någon. Djupt andetag. Nej fy, vad är det där i? Antonija. Åh fy fan. Ja, pilla lite mer. Ta ner båda. Är det här min mens? Ja, det är din tampong. Ta båda händerna. Kommer mina händer lite äckligt sen? Alltså du skulle aldrig slösa henne liksom ansiktskräm eller något. Nej, verkligen inte. Så tänk på något äckligare. Det här är, jag vet. Vad är det? Det här använder du när du ska göra din lax och potatis. Lax och romsås. Det här är lax och romsås, det här är rom. Ja, det är kaviar, det. Det är rom. Det är rom. Jag visste det. Bra gjort ändå, bra. Ja, alltså jag får ångest av att stoppa in fingrarna här, Antonija. Det är kallt. Varför är det kallt här? Oh, vad fan var det här? Den där var jag inte med på. Vad håller han på med? Men gud, jag vill inte längre. Nej, vad håller han på med? Varför är han len? Varför är det som en kuk? Hjälp! Nej. Nu gör det. Ah! Alltså, du... Är det en tomte? Ja! Det är verkligen Christmas edition. Scenen är din, Antonija. Då kör vi. Jag har ju liksom inte tänkt juledition, det är det jag börjar inse. Och jag fattar vad du menar när du säger att man får ångest. Jag vet liksom inte hur hög är. Nej, hur jag vet inte alls vad jag tar i. Antonija. Jag får panik. Ja. Det är tallriken. Mm. Nu får jag panik. 1, 2, 3. Ja, gör det bara. 1, 2, 3. Vad är det för värme på den? Åh, helvete. Ja, vad är det? Lite kylig, va? Det är fucking för alla. Nej. Det är bröd. Det är ett hamburgerbröd. Oh. Men den låg i frysen. Men den har tinat ganska snabbt, ser jag. Juledition. Ja. Den här var bra. För jag tänkte såhär, fan. Jävla mussla som eller nej, som nej, jag förstår. En fisk eller något. Alltså man måste liksom hitta mod när man ställer så här. Okej. Okay. Jag kör. Ja. Jag har skannat av området. Varför känns det kallt återigen? Nu blir det den här kylan jag känner. Nej, gud, vad var det där som tog mig på fingret? Ha. Nej, men vad är det här på min sida? En toffel. Ja! Alltså vet du vad? Det roliga är att jag är inte så rädd för dina. Nej. För jag vet inte att du har ju varit snäll mot mig. Ja men du är inte, jag är inte klar. Alltså jag vill bara säga en grej. När jag aldrig körde det här, vet du vad jag hade till en sån? Färsk bläckfisk och såna här grejer. Gud vad trevligt. Ja. Då kanske det ska bli en 2.0. Ja. Men levande grejer. Tänk om vi tar dit i vatten. Ja! I vatten. Fiskar. Humrar. Ja. Pengar. Är du redo? Nej. Det är ont. Det känns som att jag ska åka en karusell. Du nej, vet, jag vet. Nej, det är liksom. Vidrigt faktiskt. Det är vidrigt. Då kör vi. Det är blött. Vad är det, fucking hundmat eller kattmat? Vad är det för något? Åh fy fan. Usch. Vad är det? Det är ju någon mat typ. Ska du säga vad det är? Nej. Vad gör du med torrlack på tallriken, kvinnfan? Slösar du mat bara så här eller? Jag tar det på mina fingrar, men jag kan ju fan inte känna vad det är för någonting. Stoppa det i munnen då. Nej. Oh my god, en sån video borde vi göra, Antonija. Ja. Då vill vi stoppa snoppar i munnen. Ja, stoppa snoppar och klippor och... Okej. Fan, vänta. Det... Ja, coleslaw. Nästan. Inlagda morötter. Oh. Lite juligt. Oj, jag vill se. Du dödar hela boxen. Fatt.
där. Mm. Jag blir stressad nu, för det känns som du ska ge igen. Jag kan säga så här, Antonija, om det är något så äckligt, jag kommer döda dig. Mm, absolut. Det är kallt här nu. Alltså Antonija, om det är något... Nu börjar vi snacka mat. Nu tror jag vi börjar snacka mat, va? Det är det, va? Ja. Nej. Jo. Nej, men då börjar jag tycka det är äckligt faktiskt. Varför är han lite torr om baken? Är det en liten julskinka? Han är lite torr. Han måste svörjas in. Munkisen! Han är lite torr om baken. Alltså jag trodde att det här var julskinka först. Ah, du vet när de är lite friterade av senap. Jag bara... De här är så magiska. Wow. Antonija, jag säger bara så här. Det enda jag har sagt att jag inte kommer gå med på, det är något levande. Okej. Kom nu, Klara. Hallå, Jenny. Jag sa inget levande. Jenny, för i helvete. Det var ändå en bra, det var faktiskt en bra Anton, en bra försök. Han vill inte sitta still. Jag fattar Jenny. Nej, men nej. Han blev arg. Jag är ju rädd för Gino. Det är det som är roligt. Jag är verkligen rädd för honom. Okay. Men vet du vad? Jag har en sista till dig. Ja. Så gör dig förberedd, för nu kör vi. Då kör vi. Men nu, ja, den här är farlig alltså. Exakt. Men vad fan är det här? Det är jul snart. We wish you a merry Christmas. We wish you a merry Christmas. We wish you a merry Christmas and a happy new year. Nej gud, nu börjar han igen. Varför är du så arg? Jag tror att jag vann. Vadå vann? Det var ju en del. Vad är det man vinner på? Om man och jag hade de svåraste grejerna. Du hade inte bra grejer, tycker inte jag. Ja visst, du är livrädd. Ja, fast det var ändå en tomt och en växt. Det var inga farliga grejer, mitt var ju farligt. Men i alla fall, när jag aldrig körde, då hade jag sniglar. Jag hade bläckfisk. Vilken tur att vi har YouTube och kan fortsätta göra en del två då. Okej då. Vill du det? Ja. Kör, kör. Nej, vänta. Hörni, tack så mycket för att ni tittade på den här What's in the box Christmas 2.0 1.0 Christmas edition. Nej, 2.0. Det här är 1.0. Ja, fattar. Ja. Ses. Ha det så god bra. Jul. Hej då. Hej då. God jul redan. Chef. Mitt glas. Ja, god jul.